Välkommen till min ateljé. Det är ett ateljétält. Varje sommarhalvår så målar jag i det här lagertältet. Så att då gör jag sådana här olika grunder på dukarna. Då målar jag med oljefärg och vi ska jobba med akryl idag ju. Men så gör jag sådana här grunder med mycket färg och grovt. Och sen så på vinterhalvåret så finlirar jag inne i det här huset här där jag bor då. Där finns en liksom liten ateljérum då. Men det som jag tycker vi ska ta till oss nu när jag ska visa lite här hur vi ska måla, hur jag vill att ni ska måla, det är ingenting som är skrivet i sten. Men de flesta när man ska måla så här, det är att man fegar lite med färgerna. Gör inte det. Utan ni delar upp arbetet, alla kommer inte få plats, men var inte rädda heller för att blanda med färgerna ordentligt, va? Man har en plan, ni har en bild ungefär hur ni vill. Och gör då, använd färgerna. Och på det här centralbordet som jag kallar det, så ligger det ju mer vitt, mer svart och lite mer färger. Alla har ni fått mycket färger. Använd dem och blanda färgerna hej vilt. När jag tänker på det här med ledarskap, det är att man måste vara ett öra. Detta blir. Fina med att måla med akrylfärg är att det mesta torkar ganska fort. Och om inte det är allt för tjockt, då kan man alltså finlira på, till exempel om vi gör en liten gubbe här nu vid sidan om, va? Då kan man måla med svart på och sen så fylla i. Man kan också måla direkt med tuben. Det är ingenting som förbjuder dig att göra det. Jag har hål i tuben. Använd den. I ketchup-effekten, tryck inte allt för hårt så kommer allt på en gång. Ja, man får ju alltid frågan så här, många frågar. Ja, hur kommer du på allting? Det kan jag säga att det är här jag gör det. Här i lugn och ro. Då fylls hela mitt huvud med mycket blod. Och det är då jag kommer på allting. Det är rätt intressant. Jag har ju hyrt det här huset i 27 år. Och när jag kom hit så var det en stor bondgård här nere som de rev. Jättestor bondgård låg här. Så. Den bara förföll. Detta är ju en fastappsgård, arrendegård då. Och sen så ligger det fortfarande två statarlänge här. Så när jag kom till den här gården eller började hyra här, då var det en farbror som kom som bodde kvar. Han var den sista. Han hade bott där hela sitt liv som statarpojk. Och hans jobb när han var ung var att gå och elda i alla kaminer och kakelugnar här. Nu var jag fullständigt färgklad från början, men så går jag nu in och duttar och gör detaljer och ska fixa till. Men som ni ser, jag är inte bra på öron. Som sagt, en del kommer kanske göra ännu värre kladdtavlan det här. Mitt öra försvann in i ett dunkel. Det kan ju också vara någonting som man diskuterar om man är ledare. Man kanske lyssnar för mycket. Men som sagt, målningen är ju inte det primära utan det sekundära. Det är ju diskussionen i gruppen, samarbetet, kamratskapen och vi ska ha kul. Det är därför vi har den här workshopen, vi målar. Men jag vill bara visa lite grann att var inte rädda för att använda färgerna och blanda dem, va. Ni har vitt, utgå från, blanda ihop det. Fundera lite grann på hur vill ni sätta den här uppgiften på pränt, The Art of Leadership. Det kommer bli jättekul att se era bilder sen. Ikväll så har vi en trevlig vernissage tillsammans också. Och då kommer vi bli överraskade att se vad alla andra har kommit fram till för bild i sitt samarbete och i sitt grupparbete. Lycka till!